Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Blue Village familjehotell vid stranden, Mio möbler och heminredning och Viking Line kryssningar till Åland och Finland. Välkomna ska ni vara till Bingolotto. Idag är det den 22 september och det är höstdagjämning. Och även fast det börjar bli lite småmysigt ute så kanske man ändå längtar efter att få packa väskan och resa bort någonstans. Därför har jag laddat programmet med massor av resor. Ni kommer bland annat ha chansen att vinna resa till Barbados, till Maldiverna eller vad sägs om 100 000 att åka vart ni vill för. Nu åker vi. I kvällens Bingolotto kommer Marie att lotta ut en lyxresa till Maldiverna. Några har chans att vinna valfria resor och kontanter för upp till 100 000 kronor. I kvällens första bingospel finns det chans att vinna köksdesign för 15 000, en semesterresa för 25 000 och en Passat-variant för närmare 300 000. Och färgfemman, ja, den gömmer som vanligt 1 000 000 kronor. Alldeles strax kommer ni få chansen att vinna 100 000 i kontanter och resepresentkort. Men vill ni vinna detta så måste ni ha en lott. Har ni ingen lott så skaffar ni en just nu enklast genom att gå in på bingolotto.se. Eller så laddar ni ner bingo-appen som ni kan använda av via er iPhone eller läsplatta under hela programmets gång. Men nu till det här. Ja, det är så vackert att man blir tårögd. Bakom mig här så ser ni Therese, Maria och Sara. Och de har varsin resväska. Och i en av väskorna så finns det 100 000. Vill du vinna den här väskan så ska du ringa 099 315 80. Ja, så i en av väskorna ligger alltså 55 000 kronor i kontanter och 45 000 i ett presentkort på valfri resa. Ni kan ju välja att åka till en storstad, en fin sandstrand eller vart ni vill. De här pengarna kommer man ju rätt långt faktiskt. Det finns ju självklart kontantvinster och resepresentkort i alla väskor. Men 100 000 är toppvinsten. Och för att kunna vinna detta så måste du ha en lott. Och då kan du ringa 099 315 80. 099 315 80 är numret alltså om du vill välja väska. Nu säger jag hejsan och varmt, varmt välkomna till min bingopanel. Tack så mycket. Stefan Odelberg, Kerstin Björkström och så har vi faktiskt världsmästaren Anders Gustafsson. Alltså du är världsmästare i kanot. Jag tycker det här är stort. Tack så mycket. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Måste bara kolla hur känns det att vara här. Ja, det är kul. Jag har ju växt upp med det här programmet kan man säga. Jag har tittat på den när jag var liten och jag letar efter Loket i korridoren men han verkar ha försvunnit. Han ligger och sover någonstans i någon loge. Okej. Hörrni, vi ska ju snacka lite mer om en stund men nu får ni göra er redo med lotterna faktiskt. Absolut. Det har blivit dags för bingo. Och kollar ni på era brickor så ser ni kvällens tre bingospel. Och kollar ni på det allra första så ser ni att ni har fått tre stycken förmarkerade rutor. Tre stycken frirutor, vilket innebär att det blivit enklare än tidigare att få bingo på just de raderna. Får ni bingo så ska ni ringa 099 400 32 32. Nu kör vi ettans bingo. Stort lycka till! Ivar 19, etta, nia. Bertil 9, en enkel nia. Bertil 5, en enkel femma. Hänger du med, Kerstin? Bra. Jag är med. Gustav 51. Femma, etta. Ivar, 23. Tvåa, trea.
Gustav, 57. Femma, sjua. Niklas, 38. Trea, åtta. Olof, 63. Sexa, trea. Va? Kul! Grattis! Ivar, 26. Tvåa, sexa. Får ni bingo, ring 099 432 32. Gustav, 55. Femma, femma. Niklas, 43. Fyra, trea. Olof, 68. Sexa, åtta. Där fick vi bingo i studion. Niklas, 45. Fyra, femma. Vad gullig du är. Ivar, 18. Etta, åtta. Men det kanske ikväll det händer, ja. Stefan. Ja. Ja. Olof, 70. Sjua, nolla. Anders, hur går det för dig? Hänger du på? Men alltså, jag brukar komma på slutet, så jag tänker att göra det här nu. Ja, Ivar 16, etta, sexa. Och du tänkte att du ökar mot slutet, ja, där? Ja, jag brukar gå bra sista biten. Olof, 66, sexa, sexa. Det rasar in bingo i studion. Ja, men så talar ju en sann idrottsman, eller hur? Ja, men man ska aldrig göra. Nej, du hör. Bertil, åtta, en enkel åtta. Ta råd här nu från Anders, Stefan. Niklas, 37. Trea, sjua. Så det gjorde ingenting då att man förlängde din distans med 500 meter? Ja, det var Niklas, lite jobbigt faktiskt. 31. Trea, etta. Jag tänkte att det kanske går bäst. Olof, 73. Sjua, trea. Bertil, 1. En enkel etta. Gustav, 59. Femma, nia. Olof, 67. Sexa, sjua. Ivar, 28. Tvåa, åtta. Där blev det bingo. Och har ni fått bingo så kan ni ringa 099 400 32 32 så kanske ni får möjlighet att vandra runt bland färgfemmor på vår vinstplan. Denna vecka är vinstplanen laddad med extra många resor. Bland annat går det att få valfria resor värda upp till 75 000 kronor. Dessutom ny hemelektronik, fräsch inredning, köksdesign samt kontanter upp till 100 000 kronor. Och hela tre färgfemmor där toppvinsten är 1 miljon kronor. Hela vinstplanen har ett samlat värde på över 2 500 000. Där hade ni vinstplanen alltså. Visst är den fin, Stefan? Den är fantastisk, och i och med att jag gillar överraskningar så vi går för färgfemman här borta. Ja, du säger det. Jag hade ju faktiskt tänkt att fråga dig, skulle du vilja ha en vinstplan hemma? Absolut. Var skulle du hänga den någonstans? Den skulle sitta fint och vara på soffan, tror jag. Ja. Bara peka när man behöver något. Mm. Precis, precis. Där hade ni vinstplanen. Men det är ju så här att jag har ju också tre stycken resväskor som ni kan vinna ikväll. Och i en av väskorna så finns det 55 000 i kontanter och 45 000 i presentkort på valfri resa. 100 000 är den värd. Vill du vinna väskan så ska du ringa 099 315 80. Det finns ju givetvis kontanter och presentkort i alla väskor. Men 100 000 är toppvinsten, och vill du vinna detta så ska du ringa 099 315 80. Nu får jag prata lite mer med er här. Anders, alltså världsmästare i kanot. Just det. Och du är fyrfaldig olympier också. Precis. Ja, det är fantastiskt. Det är så alltså. Stort alltså. Vi, ja, vi börjar med en sån här direkt. Jag tycker faktiskt det. Ja. Tack så mycket. En fråga som jag har suttit lite och funderat på sådär, som jag vill ställa till dig direkt här.
det är, hur ont gör det att ta en VM-vinst i kanot? Alltså när man vinner då känner man ju ingen smärta. Det gör väl kanske jätteont precis innan man just har vunnit, men när du har vunnit då är du ju så glad och jublar så då känner du ingenting. Däremot om man kommer tvåa då kan det göra fruktansvärt ont. Men jag tänkte det fysiska, alltså kanot är ju, det är mjölksyra. Alla har ju hållit på och någonstans paddlat och man känner ju det bara bränner. Ja, och har man inte hållit på att paddla så kan man tänka sig att man springer allt man kan i en och en halv minut och så känner man hur det bränner i musklerna då. Och sen så tänker du att du har det i dina små armar som du har suttit där och paddlat med och då precis så jobbigt är det. Och det är ju det hela min sport går ut på, och lära sig att inte bli för stark och vara lagom uthållig men ändå explosiv och snabb och hålla sin teknik och paddla så fort som möjligt. Du får ett baksmälla då. Ja, det kan man få. Ibland kan man gå in i vägen och då är det långt hem de där sista metrarna. Ja. Men du sa ju också det att era små armar, jag förstår att du tänker på mig, Marie och Kerstin och sådär. Ja, det bara, känns som jag själv har små armar. Jag vill bara visa upp dina armar här så ska vi diskutera vem som har små armar eller inte. Ja, har du kommit om det? Det är rätt imponerande faktiskt. Jag tror de blir ju liksom tjockare i takt med att man får mer mjölksyra i dem, så att det där är det ju ganska jobbigt just där. Ja, det är. Ja. Jag har en tjock arm men inte blir jag något starkare utan den. Ja, men jag har din autograf på. Ja, har du det. Fått det? Ja. Jag har försöker... något som inte du har? Nej, jag får försöka kirra den sen. Ja, du får försöka fjäska in dig. Men du... jag ska testa. Men det är det som är lite härligt sådär när man så får ha så fint besök som en guldmedaljör och så vidare och sådär, så vill man ju fråga om det här med medaljen och sådär. Mm. Men jag vet, det hände någonting med din medalj kort efter att du hade fått din guldmedalj. Berätta om det. Ja, det var ju lite köret här precis efter jag hade vunnit så... råkade stoppa ner medaljen i kanoten och så åkte kanoten iväg till Sverige. Och så tyvärr var det så att det var en olycka på autobahn. Så, ja. Den åkte autobahn hela dagen. Ja, det gjorde den. Och, så den låg där i kraschen så att säga. Så den, var alltså bilen kraschade, kanoten for iväg. Ja, hela släpet. Det var ju miljoner kronor i kanoter som bara splittrades där. Det låg kolfiber överallt. Ja. Och i den här kolfibersörjan så låg min medalj också. Så att, jag fick ringa ner och be dem försöka leta rätt på den. Ja, så de hittade den där. De gjorde det? De hittade den ändå? Ja, precis. Den har en liten skön kantstötning, men den kom hem. Den är på riktigt, alltså den. Ja, det är på riktigt. Men nu, vi ska faktiskt göra så här. Vi har en liten tittarfråga. Vi har, ja. Det finns ju en app, en Bingolotto-app. Och där ska vi fråga, vart paddlar du helst? Paddlar du gärna i en fors? I en å, i havet eller i sjön? Svara på det så ska vi redovisa sen lite senare vart svenska folket paddlar. Och då kan vi fråga, vart paddlar ni helst? Ja, jag skulle hålla mig till en å, det låter lugnast. Så. Ja, det är ett smart val. Det är ju lugnast på ån. Själv så, en smal å, så kanoten ligger tajt så inte den välter. Då känner man att det går fort också när du kör förbi kanterna. Ja, så där. Ja, det är visst. Nu hör jag att det ringer. Det är någon som har fått bingo som vill prata med mig. Jag säger hejsan. Vem pratar jag med? Birgitta i Sandared. Hej Birgitta. Hej. Hur står det till med dig då? Bara bra. Vad härligt. Vad har du gjort den här söndagen? Jag har inte gjort något speciellt. Bakat har jag gjort. Jaha, vad har du bakat då? Jag har bakat mandelkakor. Och det som är så gott! Ja. Blev du nöjd med resultatet? Ja, de blev kanon. Ja, mums. Du, det är så här att vi har en vinstplan. Ja. Och vi har 6 stycken kuvert, markerade A till F. Ja. Där varje kuvert innehåller en tärningssymbol som visar hur många steg du får ta på vinstplanen. Okej. Vilket kuvert vill du ha, Birgitta? Jag tar B. B som i Birgitta? Ja. Vi ska kika på vinstplanen och se vad du har chansen att vinna. Ja. Vi ser att får du ett steg så vinner du 100 000 i kontanter. Mm. Får du 4 steg så vinner du inredning för 50 000 kronor. Och får du 5 steg, ja då får du färgfemman. Jaha. Jaha. Vi kikar vad du får ta vägen då. Du får ta 6 steg. Du får chansrutan. Oj. Vi ska kolla vad den innebär för dig då. Mm. Öppna en lucka i färgfemman, Birgitta. Oj. Nu du. Du får välja vilken lucka du vill här. Så du får välja lucka med omsorg eftersom du bara får öppna en. Ja, vad ska jag ta? Jag tar
tre. Du är säker? Tre? Ja, det gör jag. Okej. Du vinner hus och hem för 25 000 kronor, Birgitta. Oj, tack. Du vinner nya möbler. Ja, vad fint. Är det någonting du behöver kanske? Ja. Vad härligt. Stort grattis, Birgitta. Ja, tack så mycket. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, tack. Hej då. Hej. Och vi har någon mer som ringer in. Jag säger hejsan, varmt välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med? Hej, Lars Samuelsson från Arboga. Vad trevligt. Välkommen hit. Ja. Tack ska du ha. Vi ska dyka på vår vinstplan på en gång faktiskt. Ja. Vi kollar vad du kan vinna. Och får du fyra steg så får du spela på fritidsresan. Får du fem steg, ja, där har du färgfemman och sex steg. Där har vi mat för 15 000. Det finns mycket fint att vinna. Jag tar C. Du tar C. Lars. Du tar fyra steg på vinstplanen och du får spela på fritidsresan. Du ska få resa, Lars. Ja, trevligt. Ja, eller hur? Ja. Gillar du att resa? Ja, jag tycker det är roligt. Jag var i Stockholm över helgen. Så att... Har du det? Ja, men jag tror att du får resa lite längre nu, hörru. Ja, kanske. Ja, vi hoppas på det. Det här är lite som ett memory. Det gäller att hitta två utav samma. Det finns fem olika resmål här bakom. Vilken siffra vill du börja med? Jag börjar med ett. Ett. Där har vi Jamaica för 75 000. Mm, och du fortsätter? Åtta. Åtta. Dominikanska republiken 50 000. Vad tar vi nu då? Då tar vi sju. Sju. Du får åka till Dominikanska republiken. En resa värd 50 000, Lars. Lars, vem var det som skrev dig i bakgrunden? Ja, det var min hustru Susanne. Hon blev glad, eller? Ja, hon blev jätteglad. Får hon följa med på resan? Ja, det lär hon få göra. Annars så ligger jag risigt till då. Det är bara att lyda nu. Lars, du och frugan får ha en fantastisk resa till Dominikanska republiken. Ha det bra. Tack för det trevligt program. Tack snälla. Tusen tack. Tack. Grattis. Hej. Hej. Och det ringer på här. Hej, vem pratar jag med? Siv Pettersson. Hejsan, var ringer du ifrån? Jag ringer från Ludvika. Från Ludvika. Välkommen till Bingolotto. Ja, tack så mycket. Jag förstår att du vill välja väska, eller hur? Du vill ut och resa. Ja, och vinna pengar. Nyfiken. Ja, du är lite nyfiken. Vi tar och kollar här. Vi har A, B eller C. Och någonstans finns det 100 000. Vilken väska vill du ha? Jag tar B. B? Ja. Då ska vi se hur mycket pengar du vinner och hur mycket pengar du vinner att resa för. Vi kikar i B. Du vinner 10 000 kronor i kontanter och en resa för 15 000. Oj. 25 000 är det här värt. Grattis, Siv! Tack ska du ha. Ha det jättebra, ha en fortsatt trevlig kväll. Tack så mycket. Hej, hej. Hej, hej. Nu är det så här att det finns två väskor kvar och någonstans finns det 100 000. Alltså 55 000 i kontanter och 45 000 i resepresentkort. Vill du vinna den här väskan så ska du ringa 099 315 80. Allt som krävs är att du har en lott. 099 315 80 är telefonnumret. Nu så ska ni göra er redo med era bingolotter, för det blir dags för bingo igen. Och samtidigt som ni markerar rutorna precis som vanligt i tvåans bingo så ska Karina, hej, du ska spela högre eller lägre. Ja, det ska jag. Ja, en liten applåd tycker jag att Karina är värd. Så här går spelet till, att för varje rätt svar så vinner du 10 000 kronor. Skulle du svara fel så står du kvar på ditt senaste belopp. Och spelet pågår under de 12 första utropen. Och klarar du 10 steg så vinner du spelets jackpot som nu är uppe i 240 000 kronor. Tackar. Hur låter det? Ja, det låter väldigt bra. Ja. Vi ska alldeles strax spela, men jag vill påminna om att ni markerar rutorna. För ni kör tvåans bingo och du kör högre eller lägre. Yeah. Nu kör vi. Yeah. Vi börjar med Gustav. 46. Högre eller lägre?
Vi testar lägre. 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 Nej. Olof, 67 blev det. Du står kvar på noll, men du har fortfarande chansen på jackpoten. Mm. Högre eller lägre än 67? Vi testar lägre. Lägre. 42. Du har dina första 10 000. Tack. Högre eller lägre än 42? Vi testar lägre. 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 Gustav, 60. Det blir ingen jackpot, nej, men du har 8 steg kvar. Vad blir det nu? Högre eller lägre än 60? Lägre. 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 Kom igen nu. Ja. Bertil, 3. 20 000 har du. Tackar, tackar. Vad blir det nu då? Högre eller lägre än 3? Vi satsar högre. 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 Olof, 69. 30 000 har du. Tackar. Högre eller lägre än 69? Vi tror på lägre. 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 Niklas, 35. 40 000. 5 steg kvar. Högre eller lägre än 35? Vi kör högre. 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 Niklas, 38. 50 000. Tackar. Ja. Vad blir det? Högre eller lägre än 38? Jag tror det blir högre. Högre. Vi chanser. Ja. Gustav, 47. 60 000 har ja, du nu. Ja, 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 ja. Tre steg kvar. Okay. Vad blir det nu? Högre eller lägre än 47? Ja, det är... Jag chansar lägre. Lägre. Ja. Ivar, 24. Ja. 70 000 nu, Carina. Ja. Vad blir det? Högre eller lägre än 24? Ja, högre tror jag. Högre? Högre. Bertil, 13 blev det där. Du står kvar på 70 000, men nu du. Ja. Nu har du chansen på 80 000. Ja. Det här är ditt sista steg. Blir det högre eller lägre än 13? Vi säger högre. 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 Olof, ja. 63 och 80 000! Kom, Carina! 80 000! Stort grattis får man ändå säga. Tack, tack, tack. Kom lite närmare här. Vad gör du för 80 000? Alltså, sanningen är ju den att det här inte är mina pengar. Nej, vem ser du då? Det är min mammas. Jaha, men grattis mamma säger vi då. Ja, just det. Grattis mamma. Vi säger grattis Carina och mamma. Tack. 80 000 era. Ja, det strålar. Ha det så kul för dem. Tack så hemskt mycket. Tvåan. Oj, nu händer grejer här. Tvåans bingo är inte över. Alla här i studion, alla ni som sitter och tittar kan fortfarande få bingo. Och skulle ni få det så kan ni bland annat vinna en lyxkryssning till Åland för 7 000. En semesterresa för 25 000. Eller en plats i vår bilduell. Nu så tar vi och fortsätter tvåans bingo. Lycka, lycka till! Niklas, 41. 4, 1. Ivar, 29. 2, 9. Ivar, 26. 2, 6. Får ni bingo, ring in på 099 432 32. Bertil, 12. 1, 2. Ivar, 25. 2, 5. Där fick vi bingo. Niklas, 36. 3, 6. Olof, 72. 7, 2. Olof, 68. 6, 8.
Bertil 1, en enkel etta. Gustav 54, 5-4. Niklas 44, 4-4. Ivar 18, 1-8. Bertil 6, en enkel sexa. Där hade vi mer bingo. Det var du. Och där var det bingo för alla. Har ni fått bingo så ska ni ringa 099 400 32 32 så kan ni vandra runt på vinstplanen bland våra färgfemmor. Vi har inredning och det finns resor och kontanter och mycket, mycket mer. Det finns ju fortfarande två resväskor kvar. Och någonstans så finns det 100 000. 55 000 i kontanter och 45 000 i resepresentkort. Vill du ha den här väskan så ska du ringa 099 315 80. Det finns ju såklart kontanter och resepresentkort i den andra väskan också. Men 100 000 är toppvinsten och vill du ha den, ring 099 315 80. Vi säger så här att du skulle vinna mycket, mycket pengar. Vad skulle du göra då? Skulle du behålla allting själv? Eller skulle du dela mer ut av pengarna? Fundera över det. Men nu så ska ni få träffa Sylvia och Sven Bertil från Vendels ö, ska jag säga, strax utanför Stockholm. Och de ska berätta för er hur det var när de vann sin summa. Den kvällen när jag vann så tittade inte jag på tv. Så vaknade jag på natten och så tänkte jag, nej, jag måste nog titta på min bingolott om jag har vunnit något. Fick jag se att jag hade vunnit högsta vinsten. Och väcker jag nyss Bertil. Du måste hjälpa mig att titta här för att jag tror att jag har vunnit. Det var ju rätt då. Ja, när vi fick reda på att Sylvia vunnit finalspelet så bestämde vi när vi åkte ner till Göteborg att hur mycket och hur lite vi vinner så ska vi lämna 10% av vinsten till Place of Restoration, barnhemmet i Sydafrika. Det tycker Sylvia. På rackaren här närmast är det 3 miljoner. Stanna, stanna, stanna! Anna, stanna! Men 750 000 kronor! Det blir en resa till Afrika. Va? Och när Sylvia... vann 750 000. Då var det mäktigt alltså. Då kunde vi dela med oss. Mm. 14 stycken var vi när vi åkte till Kapstaden. Vi hade gjort en stor check där vi hade skrivit då till Place of Restoration 98 000 rand. Det var fantastiskt. Och det var inte bara att vi lämnade checken utan barna sjöng för oss och det var riktigt trevligt. Välsignade vi är som får leva i ett land där vi kan ta hand om våra nära och kära. Och dessutom då att ha möjlighet som i det här fallet att kunna ge pengar till ett behjärtansvärt ändamål. Så det är helt otroligt. Känslor måste vara att kunna dela med sig. Vilka härliga människor med Sven Bertil och Sylvia. Fantastiskt. Och nu är det någon som ringer in här. Vem pratar jag med? Hejsan! Hejsan, vem pratar jag med? Vi testar igen. Hej, varmt välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med? Hej. Hej, vad heter du? Aune. Vad sa du? Aune Manela. Ja, hejsan. Varmt välkommen hit. Var ringer du från? Luleå. Jaha, från Luleå? Ja. Du, vi har en vinstplan och vi ska kolla vad du kan vinna för någonting. Ja. Får du ett steg så vinner du färgfemman. Får du tre steg så vinner du en resa för 50 000. Fyra steg, där har vi 75 000 i kontanter. Och det finns lite andra härliga vinster för dig också.
Vilket kuvert vill du ha? Vi har A till F att välja på. Jag tar A. A. Du tar 3 steg. Vilket innebär att du vinner en resa för 50 000 kronor. Okay. Va? Du får åka vart du vill för 50 000. Tack. Hur känns det? Det känns härligt. Vart åker du? Ja, det vet jag inte ännu. Ja, du får fundera på det, men jag säger stort grattis till din resa. Ja, tack så mycket. Och hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Nu är det så här att det faktiskt bara är 1 minut kvar för er som vill vinna en väska. Någonstans så finns det 100 000, 55 000 i kontanter och 45 000 i resepresentkort. Och den kan bli din. Allt du behöver ha är en lott och då kan du ringa 099 315 80. 1 minut kvar alltså, så sätt igång och ring 099 315 80. Nu så är det så här att det blir dags för bingo igen. Och skulle ni få 4 stycken fullmarkerade vågrätta rader så vinner ni 100 000 kronor. Lyssna noga nu, för så här går spelet till. I spel 3 kan du vinna från 100 kronor ända upp till 100 000 kronor. Du spelar på alla 3 spelbrickorna vid varje nummerutrop. Ett nummer kan finnas med på flera brickor, men det kan också hända att numret inte finns med alls. Får du bingo på en rad ger det 100 kronor. 2 rader 250 kronor, 3 rader 5 000 kronor och 4 rader ger 100 000 kronor. Olof, 62, 6a, 2a. Bertil, 12, 1, 2. Gustav, 46, 4, 6. Niklas, 38, 3. 8. Olof, 72, 7, 2. Ivar, 20, 2, 0. Olof, 66, 6a, 6a. Du hänger med på det här? Ja, det är bra. Ja, du hajade. Ja. Ivar, 21, 2a, 1a. Niklas, 44. 4-4. Får ni bingo, ring 099 432 32. Niklas, 37. 3-7. Olof, 65. 6-5. Gustav, 49, 4, 9. Bertil, 7, en enkel 7a. Du har ju faktiskt nästan bingo där. Va? Det var ju nära nu. Ja. Bertil, 9! En enkel nia. Där fick Anders bingo. Bingo! Bra! Det var nästan lika bra som att vinna världscupen, eller hur? Ja, det var nära. Ja.
Vad vann du för något? Det var minst 100 000 tror jag. Olof, 75. Sjuva, femma. Vad var det för någonting på riktigt? 100 kronor. 100 spänn, du ser. Det är två nya lotter. Kan spela nästa vecka också. Gustav, 50. Femma, nolla. Gustav, 47. 4, 7. Ivar, 22. 2, 2. Bertil, 13. 1, 3. Bertil, 4. En enkel 4. Oh, är du nära bingo, Kerstin? Ja, jag ska ha 54 nu. Okej, då håller vi tummarna för dig. Niklas, 31. 3, 1. Går det så där för dig, Stefan, eller? Jag är glad att jag lyckas missa allt här. Ja. Du kanske har tur i annat. Gustav, 52. 5, 2. Ivar, 19. 1, 9. Olof, 63. 6, 3. Där blev det bingo! Och har ni fått bingo på en eller flera rader så ska ni ringa 099 400 32 32 så kan ni få vandra runt på vinstplanen som är proppad med färgfemmor, resor, kontanter och inredning bland annat. Men sitter ni som Stefan nu och inte har fått bingo på något av spelen ikväll så behöver ni inte vara ledsna. Ni kan fortfarande bli vinnare för ni kan vinna massor av pengar i vår jackpot. Ja, här har vi jackpotten och förra veckan så landade den på 323 167 kronor och den kommer sätta igång och stiga som ni ser här. Alla ni som inte har fått bingo ikväll kan alltså ringa in och vinna de här pengarna. 099 315 45 är numret. Och det finns pengar bakom alla siffror här och någonstans så finns jackpotten. Och den är ju snart uppe i 324 000 kronor. Vill du bli rik ikväll? Vill du få in de här pengarna på ditt konto? Sätt igång och ring. 099 315 45 är numret för alla er som inte har fått bingo. Ja, det skulle väl sitta fint med nästan 325 000 riksdaler. 099 315 45 är numret. Nu är det någon som ringer, hör jag. Hejsan, vem pratar jag med? Hallå, vem pratar jag med? Det verkar ha blivit något fel här. Vi har tappat någon som skulle få spela tillsammans med mig. Jag testar igen. Hej! Finns du där? Det finns det inte, tyvärr. Så jag drar upp till panelen och snickersnackar lite med dem. Jag kan tänka välkommen hit. Tack så mycket. Men nu ser vi inte alls det, för ni har fått nya direktiv här. Det är nämligen så att ni ska kolla på era lotter. Och ni ska koncentrera er på ett serie- och lottnummer. Det blir dags för Du väljer vinsten. Nu kan du själv välja bland följande vinster. En fotobok, ny hemelektronik, en resa till Gran Canaria, fräsch inredning eller kanske blir det en lyxsemester på Maldiverna för 100 000 kronor. Det här är bara ett axplock. Det finns fler vinster i vinsttidningen på bingolotto.se. Kolla på lotterna. Har ni följande serie- och lottnummer? 3883, 27148 så får ni välja vinster för 75 000 kronor. Vill ni däremot välja vinster för 100 000, ja då ska ni följande serie och lottnummer. 3882,
13 644. Har ni de här serie- och lottnumren så säger jag stort grattis till er. Nu så ska vi göra ett nytt försök. Vi har någon på tråden. Jag säger hejsan, välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med? Har vi någon där? Ja, hallå. Ja, men äntligen. Hej, vad heter du? Jag heter Kjell. Tjena Kjell, var ringer du ifrån? Sölvesborg i Blekinge. Trevligt. Välkommen hit. Jag är glad att jag får prata med dig. Mm, tack så mycket. Du ska få välja resväska. Vi har A och C kvar. Och någonstans så finns det ju 100 000. Ja, just det. Vilken väska vill du ha? Jag har chansar på A. Så har du A? Ja. Ja, då kollar vi. Yes. Ja. Du vinner 45 000 i kontanter och 30 000 i resepresentkort. Tack 75 så mycket. 000! Tack så mycket. Hur låter det? Jo, det är jättebra. Det var välkommet. Ja, vad kul. Jätte, jättegrattis till dig och ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, tack så mycket. Grattis än en gång. Hej då. Ja, tack. Hej, hej. Nu ska vi kika till jackpoten och den tickar ju på som ni ser. Snart uppe i 331 000 kronor. Alla ni som inte har fått bingo ikväll kan alltså ringa in på jackpoten. Då ringer ni 099 315 45. Det finns massor med kontanter här bakom och någonstans så finns jackpoten. 099 315 45 är numret. För er som inte kom fram och fick välja väska ikväll så kan ni fortfarande vinna en resa. Jajamän, kolla på lotten och kolla på ett lottnummer. För har ni rätt lottnummer så kan ni vinna valfri resa för 15 000 kronor. Ni av er där hemma eller här i studion kommer att vinna den här resan värd 15 000. Så gör er redo med lotterna och kolla på lottnumret. Är det? 50 645. Har du det här lottnumret så säger jag grattis. Du har vunnit en valfri resa för 15 000 kronor. Men nu är det så här att jag har en kanonresa som ni kan vinna nu. Jo, ni kan få åka till Barbados. Den här resan är värd, håll i er nu, 75 000 kronor. Och ni hör hur härligt musiken är. Jag har varit på Barbados för några år sedan tillsammans med min familj. Det var magiskt. Alltså vattnet ser retuscherat ut. Det är kristallblått. Sanden är kritvit och det är alldeles, alldeles underbart där. Så har ni rätt serie- och lottnummer så får du också åka dit. 3888. 20 773. Har du det här serie- och lottnumret så säger jag stort grattis. Du får åka till Barbados. En resa värd 75 000 kronor. Nu har vi någon som förhoppningsvis vill prata med mig. Jag gör ett försök. Åh, hej! Hej! Vad heter du? Anneli. Hejsan, Anneli. Hej. Var ringer du ifrån? Från Stockholm. Från Stockholm. Ja. Vi ska se vad du kan vinna ikväll, Anneli. Ja. Vi kollar på vinstplanen och får du ett steg så vinner du 75 000 i kontanter. Får du fyra steg så vinner du färgfemman. Och får du sex steg så vinner du 100 000 i kontanter. Ja. Vilket kuvert vill du ha? Jag tar nummer A. Nummer A? Ja. Du får ta fem steg på planen. Och det betyder att du får en resa för 15 000 kronor, Anneli. Okej, tackar vi för. Stort grattis, du får åka vart du vill. Tack så mycket. Ha det jättebra, du. Tack så mycket. Kram, kram. Hej, hej. Hej. Vi har något mer på tråden. Jag säger hejsan. Vad heter du? Tord heter jag. Hejsan, Tord. Välkommen till Bingolotto. Ja. Var ringer du ifrån? Mariestad. Härligt. Vi ska kika på vinstplanen. För du kan ju vinna grejer, vet du. Ja. Får du ett steg så vinner du 100 000 i kontanter. Får du fyra steg inredning för 50 000. Och fem steg, där har vi färgfemman, Tord. Vilket kuvert vill du ha? A till F. Cesar. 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 Jajamän, jag hör dig, Tord. Och du får ta ett steg och du vinner 100 000 i kontanter. Ja. Grattis, Tord. Ja. 100 000 bara så där, skattefritt. Ja. Det låter bra, va? Det är bara alldeles utmärkt. Ja, jag förstår det. Har du förbaskat kul med dina 100 000? Grattis. Ja. Hej då. Tack. Hej då. Hej. 100 000 till Tord. Och nu bara ringer in folk på löpande band här. Och jag säger hejsan, vem pratar jag med? Lars Göran heter jag. Hej Lars Göran.
Och du ringer ifrån? Östersund. Härligt, härligt. Vi ska se vad du kan vinna, Lars-Göran. Mm. Tack. Får du 3 steg vinner du inredning för 50 000. 4 steg har vi färgfemman. Och 6 steg har vi en resa för 75 000. Vilket kuvert vill du ha? Vi tar D. Sa du B eller D? D som är David. D som är David. Mm. Du tar 5 steg på vinstplanen. Och du vinner chansrutan, Lars-Göran. Då ska vi se. Spela fritidsresan, Lars-Göran. Du ska få resa. Och vi, ja, vänder, vi vänder fram här. Tycker du om att resa? Ja, gärna. Ja. Då ska vi se var du hamnar någonstans. Vilken siffra vill du ha? Jag tar nummer 4. Nummer 4. Börja där. Thailand, 30 000 börjar vi med. Och du får fortsätta, för vi har inget par än. Då tar vi nummer 5. Nummer 5. Kap Verde, 30 000. Fortsätt. Vi tar 2. 2. Du får åka till Jamaica för 75 000 spänn. Ja, tack. Ha det jättebra på Jamaica. Va? Vilken, ja, resa. Tack så mycket. Ha tack. Det jättebra. Ja, tack. Ha det jättebra. Hej, hej. Hej, hej. Vi ska kika till jackpoten. Hur går för den? Nej, där hade vi färgfemman. Den ska vi inte kolla på nu. Vi snurrar vidare. Där har vi jackpoten. Och den är snart uppe i 342 000 kronor. Men pengarna kan bli dina förutsatt att du inte har fått bingo ikväll. Och då kan du ringa 099 315 45. Alla ni som inte har fått bingo alltså. 099 315 45. Ta chansen och bli rik just ikväll. Nu, Stefan och gänget, ska jag få prata med er. Det var lite tumultartat där ett tag. Jaha. Så vet du, jag gör så här. Jag ställer mig här och andas lite grann. Så låter jag dig ta över. All right, absolut. Då tänkte jag faktiskt börja med att fråga dig, Anders. Vi hade ju en liten appfråga där. Vart folk paddlar helst? Vart tror du att folk, svenska folket gör det helst? Jag tror de paddlar helst på havet. På havet? Ja, det skulle jag säga. Ja. Jag har siffrorna här. Det är inte riktigt så. Alltså? 18% paddlar i havet. I ån är det 26%, men allra flest paddlar i sjön, 43%. Jaså? Ja, så är det. Men då tänkte jag också bara direkt hugga det på en annan grej. Det är ju nämligen så här att Bingolotto har inbringat 20 miljoner sedan starten till kanotsporten i Sverige. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är härligt. Ja. Tack så mycket. Ja. Ja. Har du någon erfarenhet av det själv? Alltså, har du sett detta på något sätt? Ja, det har ju funnits i min kanotklubb sen jag var liten, som jag sa innan. Och det har alla hjälpts åt och samlat in pengar för att vi ska kunna åka på resor och så när vi var små. Så åkte vi runt och tävlade i hela Sverige, och det var en del av, ja, för att vi skulle slippa betala så mycket själva. Så det har varit jätteviktigt för min klubb och är fortfarande. Ja, just det. Ja. Sen så har jag bara en jättesnabb fråga till. Vi måste ställa en fråga. Hur är det med romantik i kanoter? Jag vet, Kerstin, bara lite snabbt. Har inte du en sån här liten... Ja, det var min andra förälskelse. Vi var ute och paddlade kanot på Göta älv. Och det var väldigt romantiskt. Jag hade fått slut av min tidigare förälskelses mamma. Som inte tyckte jag passade till hennes son. Nej. Jag var inte fin nog. Och det var din första romans där? Alltså. Ja, och så den första efter det då, någon vecka efter, då hade jag ju redan glömt den första då. Så det var den andra. Det finns många sporter till. Ja. Jajamän. Så är det. Jag tar inte då med. Vi får prata mer om din förälskelse och din kanot sen. Men nu är det så att ni kan vinna en resa igen. Ni har chansen att åka till stället där jag spenderade min 30-årsdag i somras faktiskt. Ni ska få chansen att åka till Gran Canaria. Jo, jag tackar jag. Jag har 2 resor att ge bort. Och har ni någon av följande slutsiffror? Kolla på lotterna. Kolla på era slutsiffror alltså. 4. 2. Eller 6. Har ni någon av dessa slutsiffror så ska ni ringa 099 315 70. Så kan resan till Gran Canaria värd 15 000 kronor bli din. Nu så ska vi se om det blir Ulla eller Lennart som åker härifrån med en ny bil. Det blir dags för bilduellen.
Hejsan. Hej. Välkomna hit. Tack. Lennart och Ulla. Ni ska få köra bilduellen. Och framför er så har ni 11 stycken kort. Bakom 9 av korten så finns det kontanter mellan 10 000 och 50 000 kronor. Och bakom ett kort så finns det en bil, faktiskt en likadan bil som ni har bakom er där, en Golf värde över 200 000. Men det finns också en nit här någonstans. Så skulle ni råka ta niten så ramlar ni ner på noll, men ni får fortsätta spela. Jag tycker vi bara drar igång. Lotterna faller sig så att det är du, Lennart, som börjar. Då tar jag nummer 11. 11. Ser att det är pengar. Du börjar med 10 000. Ulla, din tur. Nummer 4. 10 kontanter. Och du börjar också med 10 000. Vilken jämn start. Lennart, 10 000 har du. Din tur. Tar jag nummer 1. Varsågod. 20 000. 30 000 har du nu, Lennart. Ulla, din tur. Nummer 9. Pengar. 50 000. 60 000, Ulla. Lennart, din tur. Nummer 6. Det är pengar. Och det är 15 000. Ulla, din tur. Nummer 2. Det är pengar. Och det är 25 000. 85 000, Ulla. 45 000 har du, Lennart. Ja. Och det är din tur. Nummer 3. Där satt bilen, Lennart! Tack. 45 000 och en bil. Oj, oj, oj. Kram till dig också, Ulla. Underbart. Lennart, kom nu. Vi måste ju kika på bilen som du precis har vunnit. Vi har ju golfen här. Värde över 200 000. Jätteroligt. Hur känns det här? Jag vet inte nu. Jag har inte satt mig den. Ja, men gör det då för bövelen. In och sätt dig och känn och kläm. Tack. Ja, jag menade inte tack. Så, hörni. Hur känns det här då? Jättebra. Ja, jag förstår det. Stort grattis, hörru. Tack så mycket. Ha det bra. Och där kom konfettin också. Det är fest. Och det är någon som har ringt in och vill prata med mig. Vi säger hejsan. Vem pratar jag med? Irene. Hejsan. Från Gävle. Hejsan, Irene från Gävle. Välkommen hit. Tack. Vi har en jackpot här som har landat på 356 485 riksdaler. Ja, det vore ju underbart. Ja, jag vet. Du har ju chansen här nu att plocka hem den. Det finns pengar bakom alla siffror här och någonstans finns den här fina summan. Ja. Vilket nummer vill du ha? Jag tar nummer 10. 10? 10, ja. 25 000 spänn blev det. Hur känns det? 25 000. Ja. Tack så mycket. Ja, men jättebra. Tack själv. Jättetack att du ringde in också. Tack snälla. Stort tack. Grattis och en applåd. Nästa vecka vänder Marie luckor i den nya stora färgfemman med 100 luckor. Den är fylld med vinster. Inredning, mat, resor och hemelektronik finns bakom siffrorna. Dessutom en mängd bilar, bland annat flera Volkswagen Passat Alltrack värda över 375 000 kronor. Och kronan på verket. En av luckorna gömmer 1 miljon i rena kontanter. Missa aldrig Bingolotto! Ni som såg Bingolottos upp till miljonen tidigare ikväll vet att Annika vann 500 000. Oh, grattis! Tack, tack. Har du hunnit smälta det här? Nej, inte riktigt än. Har du funderat på vad du gör med pengarna då? Nej, jag vet inte. Hur ska du fira ikväll? Vet du det då? Ja, det vet jag. Fira ska du göra? Ja. Ja, vad trevligt. Ja. Grattis! Tack. Som jag sa då så kan det vara du som får stå här och spela miljonspelet tillsammans med mig. Så kolla på era lotter nu. Din vinst kommer att bli... Ja, kolla på era lotter och kolla på ett serie- och lottnummer.
3887, 37587 eller 3888, 51887. Har du något av de här serie- och lottnumren så ska du höra av dig till oss, för då kan det vara du som får stå här och spela miljonspelet tillsammans med mig, och då har du chansen på 1 miljon kronor. Vill ni åka till Gran Canaria så har ni fortfarande chansen. Kolla på era lotter och kolla på slutsiffrorna. Är de 4, 2 eller 6? Har ni de här slutsiffrorna, ring 099 315 70 så kan resan till Gran Canaria bli din. Ett litet snabbt visdomsord, Kerstin. Ja, eftersom vi har rört oss i vatten idag så finns det ju andra vätskor också runt omkring oss. Ja. Och då lärde jag mig en gång på en kurs jag gick att av onyktra personer, det de säger, ja, det tänker den nyktra personen. Oj då, vilken kväll vi har framför oss. Mm. En liten applåd för Kerstin tycker jag nästan. Så, nu är det så här. Tack snälla för att ni har kollat ikväll. Tack panelen, tack publiken, tack till ni som har tittat. Tack till alla er som har köpt lotter. Vi ses nästa vecka och då är det dags för Färgfemman special. Då har vi 100 luckor med 100 vinster. Det finns massor för er att vinna. Och dessutom så har vi en grupp som kommer hälsa på oss. De heter Panetos. Det kommer bli fantastiskt. Så nästa vecka alltså, Färgfemman special. Då kan ni bland annat vinna 1 miljon på en bingorad. Det är ju fantastiskt. Stort, stort tack för ikväll. Missa aldrig Bingolotto. Mamma, jag ringer sen. Puss och kram. Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, Fritidsresor Blue Village familjehotell vid stranden, Mio möbler och heminredning och Viking Line kryssningar till Åland och Finland.